här kommer också huvudingången att vara sedan när vi öppnar. Och vi kommer alltså in i den här gamla delen av byggnaden. Här kommer att finnas köket som sträcker sig hela vägen längs med bakväggen. Och det där kolgrillen bland annat kommer in här som man ser den på en gång. Här är bardisken och här sköts alltså försäljning av drycker, smoothiesar, färska safter och så vidare. Och det där sen själva restaurangdelen där man sitter och avnjuter maten och drycken i den här nya delen sen. Den är alltså i två våningar. Här ser man hur det öppnar sig hela övre våningen. Här i övre våningen är det meningen att förstås har vi platser normalt för kunder, men vi har det där också möjlighet att hyra den här övre våningen sen för olika tillställningar och möten.